Brahe TV presenteras av PVC och jnytt.se. Ni kom hit för en vecka sedan. Hur har det gått hittills? Det går bra faktiskt. Det har varit man är lite otränad bara, men det är klart. Det är därför det är off-season, så det känns bra. Ja, det har gått faktiskt. Det har gått bra. Det har gått bra. Jag gillar laget, jag gillar coachen. Det är nice faktiskt. Och kan ni berätta lite om er själva och vad ni har spelat tidigare och så? Jag har spelat lite överallt. Jag har bytt klubbar som Zlatan liksom. Men förra säsongen spelade jag Akropol, allsvenska laget. Det gick okej där, men innan så har jag spelat i 08, Jämtland, Östberga Basket och Tensta Basket har jag spelat i också. Och det är jag liksom. Jag har väl varit, mesta delen av min, om man ska kalla det karriär, så har jag varit i Järva. Sen så hade jag en snabb trip till Sona Vikings också. Jag spelade där lite sen. Gick bra och sen så gick jag tillbaka till Järva. Som var det Akropol med Samuel förra säsongen. Och så nu är vi här och det känns som en bra situation faktiskt. Här i Jönköping, bra faktiskt. Jonathan, speed and quickness. He's going to put a lot of pressure on the opposing team's defense and getting up the court. He can get up the court in 2 or 3 seconds. Defensively, he's going to be a pest. He's going to be hawking the ball and turning the ball handler. And we got some other pieces that complement him. So, a pretty good addition to the team. And Samuel? Samuel, he's very crafty. He can handle the ball, he can shoot, he can do a lot of different things. He's a very patient player, he's under control, and he reads the game very well. So he's another really good addition to the team, and he's going to play a big role in this team. Vad kommer ni bidra med på planen, tror ni själva? Eller tycker ni själva? Det coach behöver att vi ska göra, såklart. Men jag tror jag kommer kunna bidra mycket fart, mycket show för publiken. De gillar små korta spelare som kan springa. Det är alltid kul att kolla på. Nej, men skämt åsido, det coach vill att vi gör helt enkelt. Och det som hjälper laget att vinna. Vi ska vinna division 1 så. Nej, men det är som han säger. Vi kommer bidra med det coachen behöver, såklart laget. Och det är därför de har hämtat hit oss, för att vi ska förstärka det och så. Individuellt så tycker jag att jag kommer bidra mycket med energi, basket IQ eftersom jag har spelat så många år i så många olika klubbar. Och lite färg på det svartvita pappret också, förstår du? Det kommer vara lite sånt. Assistligan också, den har jag, inga problem. Så, och vad har ni förhoppningar på säsongen som lag och som... Det finns inget annat än att vinna, men såklart gemenskapen är också viktig. Det har man lärt sig genom åren, att med en stark grupp så vinner man alltid. Och såklart, mål nummer ett är ju att vinna allting. Men att vi gör det med stil och med hjärta, det är viktigast.